Utforska, äventyr, upptäck. Alla dessa epitet är redan din sedan en stund du steg ombord planet. Snart är du någonting ännu större. Du är han, du är hon. Du är summan av alla de personer du snart kommer kalla dina vänner. Du kommer att behöva samla all din fysiska och mentala styrka för att klara av den här utmaningen. För äventyret är ingen kompromiss, men med förberedelse och viljestyrka kommer du att lyckas ta dig hela vägen 200 km över Sareks nötäckta vidder. Oh, il y a ça de glace, il y a 10 cm. 10 cm, tu tiens une tonne. Tu tiens une tonne. Renonce. Ça fait chier, mais bon, ça fait partie du jeu aussi. Donc on reste encore la matinée. Ouais. Le triangle c'est un refuge aussi de secours quoi, un peu comme on avait une cabane comme on avait la dernière fois. Là pour aller là-bas t'as 9 bornes. 9 bornes. Donc 3 heures. Deux demi-tours, vent de face. J'ai peur de ça.
I denna lika vackra som skoningslösa miljö visar sig gruppens styrka långt före resans slut. Gruppen är en trygg fjällstuga i snöstorm. Den står osvikligt kvar. Den skyddar och den värmer. Det finns ingen utmaning som inte kan övervinnas av er kollektiva styrka. Det gör allting enkelt. On vient de rejoindre le sommet, on enlève les pots et on va descendre. À tout. Yeehee! C'est bon ça? Att utforska är att ta ett steg ut i det okända. Det är så äventyr föds, i det miljö och känslor som man har rest bort för att finna. Det är just därför du gav dig av och det är därför du kommer göra om det. För att uppleva denna inre och yttre resa som gör att återvända lite mer hel som människa. Och det bästa av allt är när du, efter att ha tillryggalagt alla dessa kilometer utan att lämna minsta spår efter dig, kan konstatera att dessa platser nu är en del av dig.